Ja, här har vi Varjuna Lois som är huvudarbetsgivaren på orten. Modellen här i fyrkanten är prydd av en skopa som man använder för att tämma ur smältugnen med på Bajenlois. Kyrkan här i Vargen är ganska ny. Den byggdes mellan 78 och 79. Den ser ju betydligt modernare ut än de flesta andra kyrkor. Och här har vi Villa Björkås som skänktes till kommunen av Elsa Dolcimont där hon avled.